När bestämde du dig för att bli målvakt? Jag vet inte riktigt när jag bestämde mig, men vi hade en utrustning i laget som man fick skriva en lista och skriva sitt namn när man ville stå. Och till en början så ville ju alla i laget testa på det, men snabbt så avtog den listan och den blev kortare och kortare. Och till slut så var det egentligen bara mitt namn där, så då fick jag ju ta hem utrustningen och stå i princip varje träning. Men jag vet inte när jag bestämde mig, men jag spelade med jämnåriga, då spelade jag utespelare ganska länge, och de som var ett år äldre så stod jag i mål. Och jag tror jag höll på så fram till jag var 13-14 år egentligen. Så, jag skulle säga att jag tror ändå att målvaktsspelet var som prio ett egentligen. Mm. För jag tränade oftast som målvakt också. Så jag, men kanske där i 12-13 års åldern. Du höll ändå på länge med båda då? Ja, men faktiskt. Ja. Jag tränade inte så ofta som utespelare, men jag hoppade in och spelade matcher ändå när tiden fanns. Så jag tyckte det var roligt också. Ja, kul. Kanske borde ändra mig nu. Varför inte? Ja. Själv då? Jag var ganska kort. Jag spelade bara med killar när jag var liten och var ganska liten. Och så kom jag ihåg att jag fick en hård tackling av en kille och att det gjorde väldigt ont. Så då sa min kusin att testa oss då mål, så kanske du inte får ont och tycker att det är lite läskigt. Så på den vägen var det väl. Och sen vet jag att klubben hade köpt in nya blå vånskydd. Riktigt snygga var de. Och det var samma där. Jag var först på träningarna nästan 2-3 timmar innan för att jag skulle paxa de här benskydden och få stå. Sen var det bara naturligt att jag fortsatte stå helhjärtat hela tiden, för jag kände mig väl lite tryggare där eftersom jag var lite mindre än killarna och kände att det passade mig bäst. Körde du med tacklingen när du fick tacklingen? Eller? Nej, det gjorde vi inte. Utan, men det var väl någon som ville komma åt mig kanske. Så nu i efterhand är du tacksam över att du fick den där tacklingen kanske? Ja, faktiskt. Det är jag ju. Så det ångrar jag inte ett dugg. Mm. Hade du någon idol, målvaktsidol när du var liten? Ja, då jag började stå i mål så var ju Jarmo Myllys här. Jarmo och Daniel Henriksson. Och de var ju coola när de åkte in i en björngap och så. Så de tittade jag mycket på. Och de var ju väldigt duktiga också. Sen när jag blev lite äldre och började stå lite mer helhjärtat så var det nog Martin Brodeur i New Jersey Devils. Mm. Och jag vet inte varför, jag har som ingen liknelse med han i mitt spel eller något sånt. Men jag tyckte han spelade väldigt bra lag och var en bra målvakt då. Så det är väl de tre egentligen, när jag var ung i alla fall. Och numera är det väl ingen idol så, utan jag tittar mycket på alla egentligen. Mm. Har du någon? Jag hade ju ingen idol som liten, alltså någon stor stjärnmålvakt eller killmålvakt eller så, utan jag började spela med Örebro damlag när jag var 10 år. Och där var det en målvakt som hette Hanna Holmberg som var på gränsen till att vara med i landslaget. Hon hade varit med lite, men hon var inte fast där. Så henne såg jag upp till otroligt mycket och såg att det gick att ta sig vidare, för i min värld fanns det ju bara pojkhockey som i den åldern. Så det var väldigt stort för mig att få träffa någon som var så långt fram. Och, det var väl där och då jag bestämde mig för att jag skulle vilja spela i landslaget när jag blev äldre. Sen när jag varit lite större så var det ju Henke Lundqvist jag kollade väldigt, väldigt mycket på och följde. Men annars så har jag inte haft så jättemånga idoler som jag kollar på. Mm. Utan nu kollar jag mest på alla sorters målvakter. Tycker om att kolla på Tuukka Rask. Fantastisk målvakt som jag kan sitta och kolla på YouTube och studera. Det känns som att många målvakter har i lite äldre ålder så har de fler, inte idoler utan det är fler att de tittar på och kanske inte avgudar så, utan det är mer att kolla hur de gör och löser situationer och så. Ja, precis. Man kan lära sig mycket av många målvakter. Precis, det tror jag. Hur gammal var du när du gick från att försöka rädda puckarna till att ha ett eget slags målvaktsspel? Mm. Gud, den är svår. Ja.
Ja, alltså jag kommer ihåg att jag och min pappa, vi var på väldigt, väldigt många målvaktsträningar. Vi åkte där runt i hela länet för att vara på de här som var 2 gånger i veckan, tror jag det var. Ena dagen åkte vi 10 mil och så var det 5 mil. Ja, vi for överallt. Så någonstans där så hade min målvaktstränare Kenneth Larsson, hette han. Han sa alltid att man skulle titta på sig själv i sargen och studera hur man gjorde räddningarna. Jag kanske var 14 år eller någonting, där jag liksom började tänka mig hur jag skulle rädda dem och inte bara rädda den. Kom ihåg att man blundade och skulle man låtsas göra olika räddningar för att få in det. Så det var nog säkert då, tror jag. Ja. Nej, jag vet inte när jag gick från det. Jag tror inte det var någon polett som föll ner så där, utan jag tror man började med mer organiserad målvaktsträning där kring när man var 13-14 år, tror jag. Och jag vet att Luleå Hockey hade anordnat målvaktsträning för alla kommunens målvakter. Varje onsdag, kommer jag ihåg att det var. Och då blev man väl varse om att men, det finns ju olika situationer som man kan lösa på genom att ha en lite mer teknisk bit. Och innan det så var det väl mer att man bara stod i målet egentligen. Ja, och gjorde någonting som man hade sett på TV. Ja. Så ja, men jag tror där blev man väl lite mer medveten om men vad ett målvaktsspel var egentligen. Och att det finns många bitar man kan öva in. Sådär. Precis. Har du haft målvaktstränare ända sedan du var i den åldern? Eller? Nej. Riktiga första målvaktstränaren, det var väl egentligen i J18. Sen från och till lite tidigare, så när man har varit på något läger eller när man har varit och fått något gästspel till exempel. Så. Men regelbunden målvaktsträning var nog i jag tror det var när jag var 15-16 år som jag började. Blanda ihop det här. Berätta om din första seniormatch. Vilka spelade du för? Vem mötte ni? Och vad minns du? Ja, det här är lite svårt också. För jag var bara 10 år när jag spelade min första seniormatch med Örebrods damlag. Jag kommer inte ihåg vilka vi spelade mot. Jag kommer ihåg var att jag, som jag sa innan, så var jag väldigt kortväxt. Och jag kunde åka in och ut under ribban. och första läget jag får på mig så kommer hon faktiskt fri. Och jag gör en sån sjuk plock ändå. Det är någonting jag gjorde en riktigt fin plock. Och så hon som hade skjutit ställer sig bredvid sig och tar på mitt huvud. Och säger, det där var en fin räddning. Då kan jag tänka mig att mycket av nervositeten släpper. Ja, precis. En sån start. Och första målvakten Hanna Holmberg skadade sig bara några minuter in i första perioden, tror jag det var. Så det var egentligen inte tänkt att jag skulle spela där då, som jag var så ung. Men vi vann matchen med 17-0 eller någonting, tror jag. Ja, men det är en bra start. Så det var väl ändå en bra start. Men sen, jag vet inte, men första seniormatchen i riksserien kommer jag faktiskt inte heller ihåg. Jag spelade Linköping då i alla fall. Nej, jag har nog inga riktiga minnen därifrån. Så det är nog den första där som jag tar med mig. Du då? Ja, jag sitter och funderar här. Jag kommer inte ihåg min första seniormatch så där på rak arm. Det måste ha varit något gästspel. Antingen i dåtidens Luleå Rebels. Eller om det var efter det, så var jag utlånad till Almtuna ett år. Mitt sista juniorår. Och jag kommer inte ihåg min första match där heller, men min första SHL-match i alla fall, den var i alla fall borta mot Örebro. Och det var kanske match 4 eller 5 i serien. Och jag kommer ihåg, de fick också ett läge tidigt i matchen som jag på något sätt lyckas, det blev ett inspel och en styrning och jag lyckas ta den. Och då kände jag, precis som du, att där släppte nervositeten lite grann och man kunde spela ut lite mer. Och jag tror vi lyckas vinna den matchen också, så jag har i alla fall bra minnen från den. Ja, men det är bra. Du har varit med om 3 OS. Berätta om dem. Ja,
vad ska man säga, första OS:et så här i efterhand kan jag väl känna att jag inte riktigt var redo för att vara på ett sånt stort mästerskap. Var det, vilket var det? Vancouver. Ja. Bara grejen av att sitta och äta frukost med Peter Forsberg mitt emot den när man var 19 år, det var så här orealistiskt och nästan att man tappade lite fokus från varför jag var där. Utan så här efterhand när man är lite äldre så känner jag nog kanske att jag inte var redo för den stora utmaningen där och då. Men det var ju otroligt häftigt och det är väl det största OS:et jag har varit på med tanke på hur stort hockey är i Kanada. Vi förlorade bronsmatchen i förlängning mot Finland, men att få uppleva och spela inför 18 000 åskådare som du var där var ju otroligt häftigt och någonting som jag har med mig hela livet. Så det var jättehäftigt, verkligen. Och sen så Sochi var jag tredje målvakt, så jag kan väl säga att jag upplevde ett OS som åskådare, vilket var häftigt också. Jag försökte gå på så många aktiviteter jag kunde för att uppleva olika sporter, eftersom jag visste redan där och då att jag inte skulle spela någonting utan jag skulle bara hålla mig i form om någonting skulle hända. Så försöka hålla sig i bra träningsform, och så gick jag och kollade på curling och lite hockey och speedskating och skidor. Och så det var, på ett sätt så var det häftigt också, men samtidigt en besvikelse att man inte fick dra på sig tröjan. Jag kan ju tänka mig att de två OSen förberedde dig ändå, alltså mentalt, och att till exempel att du inte kände dig redo på första OSet, att det kan ha hjälpt dig till nästa OS, att du var mer förberedd på vad som komma skall. Ja, precis, det gjorde det verkligen. Nu visste man ju vad allting handlade om när man kom dit och hur stort det är och hur mycket media är på plats och övervakar en, och att allting, man lever i den här bubblan att där äter man, där går man och så sover man och så, det rullar ju som på bara egentligen. Och sen sista här i Pyeongchang så var det helt andra förutsättningar mot de andra två. Då gick jag in som etta och skulle dra laget framåt. Egentligen tycker jag att jag gör en jättebra turnering, men resultatet kom ju inte med oss som vi ville. Så det är lite svårt också att säga att man är nöjd med prestationen fast det inte gick bra för laget, men på något sätt kände jag ändå att mentalt så är det starkaste jag har gjort, att gå in och ändå prestera så bra som jag gjorde. Så för mig själv så tycker jag att jag gjorde det bra även fast det inte gick bra för laget. Då är det... Jag har inte varit med om någon OS så jag kan inte berätta om det. Nej, men du har ju ett framför dig nu kanske. Oj då. Ja. Ja, no. Ja. Ja, det kanske jag har. Jag vet inte om jag har tänkt på det ens. Nej, men möjligheten finns ju. Det finns det. Så det, ja, men det är ju en dröm. Att den ändå... Ja, men har det som någonting i baktanken ändå, i bakhuvudet, och eventuellt jobba hårt för det och verkligen gå för det. Precis. Du har en ung och talangfull målvaktskollega i ditt lag. Hur mycket pushar han dig att utvecklas och hur mycket försöker du hjälpa honom att bli bättre? Ja, han är ju väldigt ung tycker jag nu. Jag tycker han är väldigt talangfull och han är väldigt mogen i sitt spel också. Så jag försöker som hjälpa med det lilla jag kan, men jag tror det mesta sköter han själv egentligen. Sen, vad var det mer? Ja, hur mycket pushar du han att utvecklas och hur mycket försöker du hjälpa honom att bli bättre? Ja, nej men alla år jag har varit... på seniornivå, då har jag ändå känt att jag måste jobba hårt för att det ska bli jag som ska spela. Och jag känner som aldrig att jag kan slappna av för att jag är nummer ett egentligen. Utan jag känner hela tiden att jag ska bevisa på träning också att jag vill vara den som spelar. Och jag tror alla jag spelar med också har ju haft den filosofin. Så det är samma nu också, jag och Jesper, vi tävlar ju mycket på träning också. Och ja, men det gäller för mig att
ja, men, gå in för varje träning och göra mitt bästa helt enkelt. Det känns som att man har som inte råd att bara gå ut på träning för att ställa av den. Nej, precis. Utan det känns ändå som att det är sunt med en hög konkurrens ändå. För då gör man verkligen sitt yttersta, och i längden gör man det under en lång tid, så ger det ändå en bra utveckling. Ja, precis. På båda målvakterna. Ja, för båda två, ja. För om man tävlar varje dag så utvecklas ju båda två av det. Ja, men precis. För båda vill ju spela lika mycket, men ja. Vi sitter ju i en sits där båda inte kan spela lika mycket. Så. Nej, det är, och det är det man måste också ha, att det har ju ingenting med personen i fråga, utan det är bara en konkurrenssituation på hockeybanan. Precis. Så utanför isen är ju Jesper är en väldigt härlig kille, och alla jag spelar med tidigare också har jag kommit väldigt bra överens med. Så jag tror det också är bra att man kan skilja på utanför isen också. Ja, det är jätteviktigt att skilja på det, för annars kan det bli osämja mellan en, och då får man inte ut kanske ut där man vill på isen heller. Nej, men exakt. För att det inte känns bra. Men du är ju också i en liten situation. Du har väl en ung målvaktskollega också? Ja, precis. Det har jag. Och hon är också en väldigt talangfull och härlig person att ha att göra med. Tycker också att det funkar väldigt bra att vi pushar varandra och hjälper varandra för att bli bättre varje dag. Otroligt mycket tävlingsmänniskor är vi båda två, så det blir väldigt, väldigt tävlingsinriktat på träningarna, vilket jag tycker är jättebra för min utveckling och framförallt för henne som har hela framtiden för sig. Ja, men precis. Under match, hur mycket diskussion pågår det inne i ditt huvud och hur kan det låta? Ja, jag brukar väl ha några grejer jag säger till mig, framförallt att jag ska hålla fokus. För vissa matcher, som jag sa, får jag inte så jättemycket att göra, och vissa får jag lite mer att göra. Så de här matcherna när det är lite mindre att göra, så brukar jag väl direkt när de kommer över röd att jag säger till mig själv att nu, fokus, fokus, fokus. För att göra att jag blir lite mer påslagen och tänker att okej. För annars, om jag inte tänker på det, så kan jag liksom försvinna lite ibland kanske. Sen så vet jag inte, men jag brukar alltid ta mig en liten tur ut i hörnet bara för att röra på mig. Och ibland kan jag räkna lampor och ibland kan jag läsa lite reklam. Och det är ett sätt att hålla fokus också. Ja, precis. Och det kan jag tänka mig när ni är det lag som har spelövertaget. Mm. Som målvakt är det ju inte de lättaste matcherna heller, att stå där och inte få som komma in i matchen på något sätt. Precis. Det kan ju vara en stor påfrestning också. Mm. Och så kommer ett friläge där och så. Ja, exakt. Så, släppt den, så det kan ju nästan vara skönare för en målvakt om det kommer regelbundna anfall mot en. Ja. För då känner man ju hela tiden att man är som inne i det. Precis. Får en skön puck och så är man inne i det direkt egentligen. Exakt. Ja. Så ja, men jag har väl några punkter inför varje match som jag försöker som fokusera på under matchen. Mm. Och stämmer de punkterna, så brukar det oftast hela mitt spel stämma. Mm. Och under match så kan jag till mig själv påminna mig själv. Både verbalt och inne i hjärnan. Mm. Så man försöker hela tiden ha någonting att fokusera på egentligen. Ja, precis. Jag brukar sätta en tejplapp in i stöten också ibland. Mm. Och med mina ord som jag tar med mig på matchen. Ja. Så kan jag titta på dem om jag känner att det kanske inte har gått så bra. Eller att jag inte kan hålla fokus eller någonting. Ja. Och sen om man jämför med en utespelare till exempel, så har de ett byte på 30-45 sekunder. Och sen när de kommer in i båset kan de ändå släppa allt i 2 minuters tid. Ja, och sen göra sig redo för nästa byte. Mm. Skillnaden med oss målvakter är att även fast vi inte rör pucken på 7-8 minuter, så måste vi hela tiden vara 100% fokuserade med det mentala. Mm. Så det är, när man står där och spelet är i anfallszonen, så är man ju fortfarande fokuserad hela tiden. Så på det sättet så är det inte bara en fysisk spel, utan det är väldigt mentalt ansträngning också en match. Det är det.
När du har släppt in två snabba baklängsmål, vilket du aldrig gör, hur gör du för att peppa dig själv och komma tillbaka in i matchen? Jag försöker väl bara då, där och då, att gå tillbaka till grunderna och veta, gå tillbaka till grundspelet. Inte göra det så svårt för sig själv. För om det händer att man släpper in två snabba, så vill ju det gärna komma att man gör någonting dåligt. Mm. Väldigt snabbt. Men att jag försöker liksom gå tillbaka till basic egentligen. Att röra på huvudet, röra på fötterna, se pucken, få den in i magen. Mm. För om man börjar tänka på att man har gjort något dåligt och att jag skulle ha gjort så här istället och bla bla bla, så kommer det inte göra att man blir bättre, utan det kommer bara göra att man blir sämre egentligen. Så jag brukar väl tänka, dricka vatten, andas och bara försöka skaka av mig att jag kan inte göra någonting åt det här och nu, utan det har hänt, och titta framåt. Ja, precis. Och det tycker jag är viktigt när jag har släppt in några snabba baklängsmål, att det finns som ingen anledning att älta någonting. Nej. Utan ja, men nu är det de här förutsättningarna som gäller, och det spelar ingen roll hur mycket jag vill ha tillbaka de målen eller att jag borde gjort något så och så, utan det får man som ta åt sidan och analysera efter matchen. Precis. Till exempel. Så jag försöker hela tiden att, oavsett om jag räddar en puck eller släpper in ett, att hela tiden var med på nästa och försöka vara i nuet helt enkelt. Så de gånger jag känner att jag är i zonen, det är verkligen när jag inte behöver som fundera vad som händer. Att man hoppas vi får ett powerplay eller oj, precis, nu kanske vi får en utvisning snart eller någonting. Utan det är när jag kan fokusera på att bara vara och nu kommer ett anfall, då tar jag mig an det. Precis. Och då känner jag verkligen att jag är i zonen. Sen får man ju som två mål. Det är klart att det inte är roligt, men jag tror man stärker sig själv om man verkligen jobbar med att se framåt på något sätt. Mm. För gör man en riktigt viktig räddning efter de där, så kan man ju ha vänt matchen helt och hållet till sin fördel. Exakt. Och för att man släpper in två mål där betyder ju inte att vi förlorar matchen. Nej, det kan komma tidigt i matchen. Precis. Två snabba, och tar man ett till farligt läge efter några minuter, så lever matchen fortfarande och två mål, det är en klyscha, men det går fort i hockey. Ja, det gör ju det. Ja, men absolut, det känns som att varje räddning måste man ju ta sig an. Den är unik situationen, så kan man göra något vettigt av det, så kan det ju vända en match till slutet. Precis. Som jag har tänkt på. Ja, okay, ja. Kan du alla dina rutiner under match och innan match? Det skulle jag nog. Men det, är det något du måste göra? Nej, det är inget jag måste göra, utan jag har gjort det så länge så att det är som till exempel i en avblåsning så gör jag ungefär samma saker varje gång. Och det tror jag är mer för att få tiden att gå istället för att jag ska bara stå och vänta till att domaren ska släppa pucken, så gör jag de grejerna, så vet jag att när jag har gjort det, så då är det dags för nedsläpp igen. Och jag tror att hade jag bara stått där och tittat runt, så hade nog tankarna svävat iväg, utan jag tror det är mer ett sätt för mig, för dels tiden att gå och sen kunna fortsätta vara fokuserad på min uppgift. Jag kollar på det. Jag tycker det är fascinerande hur du kommer ihåg allt och hur du gör allt så lika. Jag tycker det är häftigt att du har sån ritual med det. Jag tycker det är skithäftigt. Ja, du är nog den första som säger att det är häftigt ändå. Ja, men det är kanske för att jag är en liten målvaktsnörd också. Ja, precis. Men, jag tycker verkligen det är häftigt. Det är ju inte så att jag tänker på allting heller, utan det kommer som av sig själv. Och det ger mig en trygghet på något sätt. Det precis. Måste jag säga. Och jag tror egentligen alla, oavsett om man är målvakt eller utespelare, om man är idrottsman eller på jobbet, på ett normalt yrke, så har man någon rutin som att känna sig trygg. Alltså det kan ju vara när man vaknar, så har man ju sin morgonrutin till exempel. Ja, och lite så är det ju samma sak. Alltså det är bara att jag tror min rutin är lite mer synlig än många andras. Mm. Så jag tror ändå att
den är vad den är. Exakt, och låt den vara, för det funkar ju. Ja, exakt. Jag känner mig trygg med det. Det är bra. Ja.